ska vara runt om det, så får vi se om vi kan få längre skidor här faktiskt. Titta, är de det? På tal om det, faktiskt. Alltså, jag kollar på det. Jag och mamma gör det faktiskt. Så jag säger, jag Victoria tittar på längre skidor tillsammans med sin mamma. Vi ser inte den här vloggen. Det var sant faktiskt. Det gör man sig också. Är det någon svenska här för sen? Ja, det är det nog. Nej, inte vilka. Det är ju tjejer. Ja. På tal om det, vi kanske vill veta vad vi ska göra idag kanske. Vill du veta mycket vad vi ska göra idag? Vi ska åka tillbaka till Naturum och så gå upp i fågeltornet och se om vi kan se några fina fåglar. Precis. Jag ska åka hem. Käka något på vägen om kanske. Ja. Och det ska vi ta på tal om det. Så på tal om fågeltornet ska jag just sen. Det kommer jag vlogga om det sen. Senare idag när jag kommer hem sen. Så jag vlogga om det till och med. Har vi varit kolla på det? Ja, det blir bra. Faktiskt. Vi i familjen har varit och tittat på fågeltorn. Missade den vloggen sen senare idag. När jag kommer hem. Just nu så är vi på hotellrummet som ni ser. Faktiskt för att jag har ett kaffe. Faktiskt. Min mamma ligger bakom mig. Faktiskt. Mm. Alltså. Hej hej. Där. Jag sa bara att det är lugnt faktiskt. Om ni ser så har vi ju väldigt fint hejl. En lampa som är väldigt avancerad faktiskt. Massa lampor igen. Och fina tapeter bakom oss här. Vi har ett badrum med dusch och toalett. Inget kök, nej, utan jag har toalett bara på en halv. Och så finns det sängar. TV på natt. Och ett stort fönster faktiskt när man får kolla ut. Det är väldigt fint här faktiskt. Ja, för det är på att liksom att ha samma som Peter faktiskt. Eller jag har det, jag har det, eller jag. Fast innan jag går ner så ska jag passa på att ta med mediciner. Innan jag går ner, har jag tänkt. För att jag är låg med det där. Jag har den här nämligen. Det här är liksom så här nämligen. Och här i ligger min medicin. Jag kanske tar en sån tänk kanske. Här, faktiskt. Så jag står här bakom alla Victoria Stila Storm personnummer. Men det säger inte jag. Men jag kommer bara säga det. Jag ser bara personen, bara det ena. Och så står det att jag ska ta det här. Men det bara att jag tar det här varje morgon. Jag kan se det på en gång kanske. För idag är det sölda. Nu tar vi kaffet. Eller? Ja, det går bra. Jag kan ta det med kaffet. Ja. Kan man det? Ja. Nu får ni vara med mig när jag tar med mig mediciner. Skål. Och det andra tar sen, faktiskt. Mm. Eller den där sidan spelar jag. Sen tar jag till och sen efter frukosten. Kan du göra. För de andra människorna är viktiga. Mm. Som vi ser här. Det är liksom så här om jag. Och här är givet min människa faktiskt. Om jag har så här. Det här ska jag ha mamma om jag. Jag tar in det och tar det. Vad fick du här då? När jag var på ett ställe som heter Vann. Om du tittar på framsidan så står det Vann. Ja, alltså jag... Det är ett hotell som jag och pappa var på en gång. Jaha, okej. Okay. Det köpte jag den. Det fattar jag. Det här fick jag mamma när jag liksom vann på det här. För att, som hon sa där, att mamma och min pappa har ett hotell. Någonstans. Hon heter Vann. Mm. Faktiskt. Så... Det här fick jag hela lönen. Jag faktiskt, för att det är enklare för mig.
Den här vloggen är inte så lång. Det här är kort för att jag bara fick precis. Jag får gå snart. Jag ska gå och klippa på mig snart. Och gå till rätten och gå till faktiskt eller igår. Och mamma ska också göra det. Ja. Nästa vlogg som kommer, nästa vlogg så är jag just om fågeltornet faktiskt. Faktiskt hemma då. I, ska jag till lägenheten? Jag tror du får gå hem till oss först. Okej. Okay. Vi ska försöka tvätta din gröna jacka. Ja just det. Jag ska hem till dem jag följer först. Då ska jag se en vlogg då kanske. Kan du göra. Eller? Ja. Jag tänkte att jag följde först, för att alltså, jag fick min jacka faktiskt för att den luktar rök. Prova alltså varför. Jo, för att vi grej korv bara med han. Det är därför. På tal det, jag kan inte ränka om det under med här beskrivningen. Jag ska vlogga om det, till och med. Igår så, igår så grillade vi, vi familjen grej korv igår i skogen. Eller? Mm. Ja. Så vi säger inte vlogger heller. Jag ska göra en vlogg om sen när jag kommer till. Då ska jag göra en först om fågeltornet först och sen om korvgrillningen. Faktiskt. Och nästa är vet vi inte riktigt. Som min mamma sa här förut. För vi vill se rå. Men däremot. Dansen däremot och vippen börjar så vara lite grann nu på sista och onsdag igen. Det stämmer. Och då ses vi ändå. Ja, det gör vi. På onsdag ses vi. Ja, på onsdag ses vi. Pappa, du ser pappa på. Tisdag. Och nu så har jag godström det här från det. Jag har vad jag från igår. Jag har ätit det kanske sen blir det kanske sen. Kan det här. Va? Kan du göra? Jag kom på det. Och som hon sa det att vi sätter på väg hem också. Vad vi sätter då vet jag inte. Nej, vi får se vad vi tar. Ja. Det här har något min favorit är idag. Förut, eller ja, så här. Förut ville jag ju skedihallon. Det är fortfarande. Det är min favorit också. Men det här är mer godare än det andra. Faktiskt. Det är malocco, frisipop. Smågodis med bubbeligt syrlig smak. Faktiskt. Så den här grejen går sett. Och så har jag mer godis här, inte bara det. Jag har också det här. Ja, det fuskar jag lite grann. Egentligen var det inte att det går så egentligen på sönsel då, men jag är det. Det är här. Ska vi ta. Jag som alla på fast vattenmeloner. Nu så här smågodis med syrlig söt melonsmak. Jag har lite choklad. Det här är Jonas favorit, faktiskt. Alltså, min kompis Jonna. Så jag står och kollar efter, vad sa det? Choklad, vad sa det? Ah, ja. Choklad. Made in Sweden, plopp. Original. Jag har choklad här i fortfarande. Där. Och det här kommer jag typ sen, det är nu med sen, i bilen. Kom in! Hej! Ja, hon skriver lite till det, ja. Hon har på att vlogga nu, så nu kommer du med i vloggen och kommer in. Jaha. Men det gör inget. Nej, säger du hon. Det gör inget. Jag ska bara säga god morgon. God morgon. Morgon. Har du sovit gott? Ja, det har jag. Mm. Vad bra. Då vill du fortsätta vlogga. Du säger någonting i vloggen. God morgon kan jag säga.
Nu snart ska vi gå och käka, va? Yes. Jag vet inte vad jag gjorde förra kväll. Du måste ha tapet i sin läggning. Eller? Ja, vad sa du? Det är morgonkaffe förut. Gjorde du det? Jag gjorde det. Ja, mysigt. Skål. Jag går över igen. Men ska vi gå typ? Nio. Ja. Eller? Fem. Ja. Nej, det räcker. Och nu är det frost på bilen du sätter. Ja. Ja. Shitta, jag var på pappa. Men det gör inget. Men jag är nog klar ändå nu. Jag vet inte, det är helt okej nu. Nu ska jag dricka min kaffe nu. Och ta klockan. Eller vad är det klockan sen? Ja du. Kan man inte se den? Den är kvart i. Ja, kvart i. Du får avsluta vloggen strax. Yes, det är klart kvart i nu. Kvart i nio. Så nu ska jag dricka min kaffe nu. Och gå till ett en gång till sista gången och sen klä på mig faktiskt. Så att du måste säga till er nu, så ha en hel dag nu och njut av det här vädret. Så då fyller jag år snart och det är 35 dagar kvar. Så missa den här vloggen så ses vi i nästa vlogg hemma som jag förhandlar sen. Just av fågeltornet, missa inte det. Vi ses och ha en härlig år.